Han längst bak, han galopperade direkt från början. Diamond Exchange ville inte vara med. Det bara sämre ju mer man tog i honom. I övrigt fältet väl samlat när startbilen ger sig av. Det är Keystone Patriot som är snabbast iväg och tar ledningen. Det är Speedy Magnus där inne som håller andra platsen från sitt första spår. Det är Ian Tain utvändigt om Speedy Magnus. Tredje hästen är Legolas. Utvändigt om sig har han Ideal de Gassot. Där är sedan E.O. Brunn med Lutin Dissigny utvändigt. Så följer Snackbar. Fältet avslutas av Dallas Lobel. Man kör de första 500 här efter 1:13. Det är bra tempo det i den hårda blåsten. I ledningen är alltså Keystone Patriot med Ian Tain utvändigt. Så är det Speedy Magnus på tredje plats. Därefter följer Ideal de Gassot. Och direkt nu sticker Jean-Paul André med Lutin Dissigny. Det är typiskt franskt får man väl säga. Vill inte sitta kvar. Vill inte finna sig att tempot sjunker. Nu var det i och för sig högt tempo redan här. Men han kör ändå. Han gör ofta så med den där hästen. Lutin Dissigny. Den får gå hela vägen. Ofta ute i såna här dryga spår som vi ser här. Det var som sagt ett oerhört intresse för det här loppet. Och det spelades 1 900 000 kronor. Mer har det aldrig någonsin spelats i ett travlopp i Sverige. Här passerar Keystone Patriot första varvet som klockats efter 1:15. Vi kommer in på sista här då alltså. Keystone Patriot i ledning med Ian Tain utvändigt och så Lutin Dissigny då i det tredje spåret. I rygg på ledaren sitter Speedy Magnus, får en mycket bra löpning. I andra par ytter sitter Ideal de Gassot, så sitter Legolas tredje invändigt alltså. Har utvändigt om sig nu Snackbar, där är sedan E.O. Brunn och så är det Dallas Lobel som är sist. Nu är Lutin Dissigny trött. Undrar alla förstås, när ska attacken från Ideal de Gassot komma? Än så länge kommer den inte i alla fall. Det är alltjämt Keystone Patriot som leder. Har Ian Tain utvändigt om sig. I rygg på ledaren sitter Speedy Magnus. Fortfarande ingen attack från Ideal de Gassot. Ni ser att han slänger lite grann med huvudet. Biter inte riktigt för honom idag. Trea invändigt sitter Legolas. Där går Thomas Nilsson ut ett spår och tar rygg på Ideal de Gassot. Så har han lite problem med travet där, men håller sig till trav i alla fall. Längst ut attackerar Snackbar. Här kommer de in på upploppet. Vejo Heiskanen ser sig om, leder alltså med Keystone Patriot. Ian Tain kan inte vara med. Så kommer då Ideal de Gassot, så kommer Snackbar. Se så kraftigt han kommer. Så bra det går. Och längst ut kommer Legolas. Hästen som ingen har trott. Och titta vad fort han går. Och det räcker dessutom till seger. Legolas vinner 14:06 före Snackbar samma tid. Trea Ideal de Gassot 15,0. I Antern blev fyra, Keystone Patriot femma och Speedy Magnus därefter. Alla de hästarna fick 15,0. Han är